Jag tror att Fredrik har hunnit gå, men lite summera, passa på frågor till alla som har pratat om federationer. Men först, Arvid, har vi någon fråga till Arvid? Rakt upp och ner. Jag trodde att ni ville använda det här. Ja, men det verkar ju komma. Metometerknappen sa att vi var sugna på det här, men då borde det finnas frågor. Precis. Ska vi börja med Palle? Kan jag prata den här direkt då? Ja, ska vi komma igen? När klickar den här e-tjänsten för banking igång? Vänta, förlåt, jag var inte med där. När klickar den här e-tjänsten för bankärenden igång? De är med i samma projekt. Projektet startar om en månad ungefär. Piloten startar om 2 år. Det är Schweiz som leder det projektet, tycker jag är roligt. Och vilka tjänster har du specifikt? E-banking pratade vi om här. Alla de här, det var alltså öppna konto, komma åt sin internetbank och hantera elektroniska fakturer med hjälp av sin vanliga nationella e-legitimation istället för specifika banklösningar. Men Sverige är inte med den piloten. Nej. Är det något som piper? Ja. Det är nog den här som piper. Jag har en timer som säger att jag får inte prata längre. Den räknar neråt, det är det som är finessen med den. Du nämnde att man kunde få attribut från idrottsföreningar. Är det på den nivån? Nej, det var bara, jag kom så långt ut jag kunde. Ja, vi kan inte dra gränserna, vi vet ju inte var gränserna går. Nej. Men det skulle alltså vara möjligt att generiska lösningar letar vi efter. Ja, okay. Som någon sa tidigare, börjar vi få upp 700 attribut. Vi har pratat om det här och redovisat kommissionen också, där jag tror universitetet i Turin som har lite funderingar på om man för hanteringen av enorma mängder varianter på attribut kanske måste börja bygga något nytt programmeringsspråk eller någonting, för det går inte att göra det i listform. Nej. För det blir för mycket. Och under piloten här, det är inga problem. Då kanske vi kommer upp i 50 attribut, 75 attribut. Men det är inga problem. När det rasar iväg, då måste man i god tid börja se hur hanterar vi masshantering av attributtyper. Ska jag sitta också där? Ja, gör det. Medan ni tänker på en fråga. Ja, vi har en fråga på en gång. Så. Jag har en... Hejsan. Jag sätter på mig hatten förälder. Palle, hej. Hej. Först vill jag säga att pingpong användes mer flittigt på landstinget än vad Cosmic gjordes i Uppsala. Fast jag jobbar inte där länge. Okay. Ja. Så det var ett bra program kan man säga. Ja. Kul. Men nu är jag förälder och då tänker jag så här. När vi höll på med våra olika frågor så förbluffades jag att pull och lagar spelar det inte så stor roll hur ni driver ert projekt kan man säga. För mig spelar det ganska stor roll. Visst, när jag föder ett barn och så småningom barnen blir så pass stor och den ska börja sin skolverksamhet, så registrerar jag barnen på kommunen. Jag ger barnets personnummer, adress, uppgifter, jag är förälder och så vidare. Då blir barnet igenkänt. Sen börjar barnet bli större och röra sig lite mer fritt. Det vill säga internet kommer fram till utbildningen. Och det är fantastiskt. Jag tycker det är fantastiskt att min dotter kan göra sina glosser på engelska och svenska på internet. Ni vill komma åt alla lösta system. Ge frihet till lärare och vidare barn. Vad har hänt med föräldrarnas samtycke? Mm. Ska vi ta den frågan? Vad tog den vägen? Och det, jag menar, det är en större fråga än så, alltså hela PUL-problematiken. Och bara PUL heter på engelska, jag vet på norska betyder något helt annat. Ja. Det är alltså personlig integritet vi pratar, privacy. Privacy. Ser ni några problem med privacy och federativa lösningar? Rent allmänt, hur ser ni på det? Menar, vi har inte berört den frågan. Är det som så att vi bygger in oss i något som kommer mer och mer inskränka på vår privacy här? Ska vi ta hela gänget? Ja, okay. Men du kan börja, Arvid. Ja. Jag tänkte att en av piloterna i Stork-projekt som har gått nu är skolklasser som ska kunna logga in på en chat-site. Då ska de ha e-legitimation.
Inte för att vi ska veta vem de är eller deras födelsetid, utan bara för att konstatera, är de mellan 13 och 18 år? Enda uppgift man hämtar ifrån identifiering är personen mellan 13 och 18 år, du blir insläppt, annars blir inte insläppt. Det är en del i privacy-frågan. Så du menar att... De ska vara säkra på att de inte chattar med fel ålderskategori, och man behöver inte ta mer information ifrån identifieringen än vad som är nödvändigt för att komma in i tjänsten. Mm. Det är så lätt att man tar allt. Sverige tar alltid personnummer. Jag ställer mig i garagekön som har personnummer. Det är helt barockt. Mm. Så vi har exempel där vi verkligen har bantat ner det till ett minimum. Hur har man sett på det här i Finland med privacy och den här typen av lösningar? I think we haven't discussed that so much, but this social media, there it's much more, let's say there are more problems than these, let's say lesser more public services. But it's a good principle that don't ask more. It is necessary that Palkka.fi service, I told this earlier, it has let's say additional service that is targeted for schools, and for that we use anonym identities. Danmark, Hanifa. I think I will also continue the English way. Well, we have been discussing privacy and privacy issues. I think one solution has been that it's possible to get an anonymous certificate. It's called pseudonym. But this had a lot of issues when you log into the service provider, because then you're anonymous, and a lot of attributes which normally would follow your certificate we can't get anymore. So that was one way to solve it. But I also think the whole focus in Denmark of the public sector, with the exception of WAVE, which also focus on schools and so on, is on children or teenager of the age of 15 and above. So if you're under the age of 15, you won't get a NemID. So this way we kind of solved some of the problems, and then we let WAVE and others, cultural institutions, continue to have this children adult thing. So if you're a parent, we're right now working on if you're a parent, that you can always online work on behalf of your children until they're the age of 15. But yeah, it's a big issue in Denmark. I don't think we solved it yet. Mm. Som Mats nämnde förut, så är PUL något som ni kommer att ha något observatorium. Palle? Jag kan nämna också att som det fungerar idag, så är det ett problem när man inte har en federation. Därför att då tar man klasslistan med personnummer och allting och laddar upp i varenda system om igen. Det är så som jag ser att vi ska lösa det nu här, är att man ska ha, precis som ni säger borta, minimalt med uppgifter, precis så mycket man behöver. För att kunna få en bra användarupplevelse i ett matematikprogram till exempel, så kanske det är vettigt att man får förnamn och efternamn. Man kanske måste veta vilken klass och skola man tillhör för att kunna provisionera rätt material, alltså rätt klass 3, årskurs 3 till exempel, då matematik. Men det räcker med det. Man behöver inget personnummer. Kopplingen till lärsystemet kommer ändå finnas via en annan teknik som gör att för att kunna rapportera tillbaks resultat, så att säga. Men det här systemet, förlagssystemet, behöver inte veta personnumret. Men idag får de reda på det. Så vi försöker göra det bättre. Det är internets fel. Det här gör inte saken värre. Nej, tanken är att vi ska bli bättre med det här. Att man inte alltid ska konsumera allt, alla attribut, utan begränsa. Säg att du tillhör kategorin, eller ni till de flesta förlag tillhör kategorin. Du behöver bara ett förnamn och efternamn och veta vilken skola du tillhör. Men du behöver inte personnummer. Du behöver ett persistent ID. Nästa gång användaren ska komma in ska det vara samma ID. Det är viktigt, men det kan vara någonting som IDP hittar på. Mm.
Okej, det är en fråga. Ja, Stefan Santosson, AAA Security. Jag håller på med e-legitimationsnämnden bland annat med signaturfrågor. Jag har en specifik fråga framförallt till Danmark. Ska du ha den på engelska eller svenska? Can we see them for English? Yeah, sure. We take it English. So you created a central signing system parallel to the Identity Federation, or I guess that you can have a federated identity to feed into the signing system to actually get a signature that is centrally signed on behalf of a user. Did you find the process to get that accepted in Denmark to be admissible in court and widely accepted and hold up to be a controversial process in Denmark? And what was that process, the result of that process? Because you obviously come to the conclusion that this is okay. Yes. I mean, it's we're still building on the central signing system. Right now we only had the federal or the local signing systems for the business, or so I mean this is a new feature and it will be introduced this summer, but right now we didn't have any bigger issues, but we had a lot of lawyers on this, and we had a close cooperation with the data protection agency because of course they have a big interest in this. But the experience from VirkDK have been quite good when the companies using their company's certificate signing these agreements or any other legal documents, when they had been to court there hadn't been any issues yet. So building on this experience, we didn't expect it to be quite a big issue, but you never know when we go live in the summer, there might be any legal issues. So the follow-up question there is, you mentioned the personal integrity aspects and the central signing to make sure that sort of you don't have a source of knowing everybody's business on the internet. So did you deal with that, or how much information you can actually store in a central signing system? Well, the balance between security, traceability and personal integrity? Yes. I mean, I think one way we solved it was from the former experience was to get the companies more involved in this whole process. So assigning the different employees and giving them the rights. And also some of the rights, they decide whether you are actually coming to a point where you can sign documents or not. I think some of the solution is within the individual service provider, like our solution. When people are signing the terms for actually using NemLogging, being let's say a company, we have a special system controlling. If you say you're the director of this company, we have this special web service calling on this web service and asking, are you actually, is your number, your CPR number, your personal number, is it registered as a director? So I think right now we're trying to solve some of the signing and issues within the local service provider and their need for privacy, their need for a security. And we had introduced as a new thing compared to the old VIRC signing system, we have a tracing of who's signed what, so which gives you more security. Okay, tiden springer iväg. Bara en kort fråga till er alla. Short answer on this one. So how will the world look like in 10 years, considering federation? Will it be one huge one or several small ones, or what's your wish? Please. Palle. Good. Det kommer vara en mesh av identitetsproviders och service providers, tror jag. Man kommer kunna identifiera sig på många olika sätt och mot många olika, men det kommer på något sätt sitta ihop. Okej. Okay. Alltihopa. Bra. En enda stor mesh. Som internet. I guess looking into Denmark, and right now we're focusing a lot about the national standards. I think Denmark is probably starting to look more internationally, getting involved more internationally. But the development right now is more a centralized system.
maybe like one master federation system in Denmark. Alltså 10 år, med mitt tidsperspektiv, så är det ju hur långt som helst. Men massor med olika typer av federationer med lite olika innehåll. Om de sen hänger ihop, det vet jag inte om de köper den bilden. Däremot att de pratar med varandra. För hänga ihop låter som att det liksom är sammanflätat och integrerat. Och egentligen är det integrationerna vi vill undvika genom att så här, var en gör sitt, men man kan ha vissa gränsytor när man pratar med varandra. Mm. Jag måste nog tyvärr säga att 10 år är ganska kort tid. Hur långt hade vi kommit för 10 år sedan? Hur långt har vi kommit sedan dess? Jag var med e-handel förut och det var 13 år då sedan man hade beslutat för att komma långt. Och det är nu 5 år sedan, man har inte kommit långt ännu. Men jag tror ur ett EU-perspektiv i alla fall som jag jobbar med, så tror jag att alla europeiska länder kommer vara anslutna till den här samverkan så att vi kan förlita oss på varandras identifieringar och signaturer och så vidare. Det är övertygad om. Sen kommer det säkert vara spretigt i många av länderna. Men jag tror att EU har satsat så mycket i sin digitala agenda så att inom Europa så kommer man driva på det här väldigt hårt. I think that national circumstances and solutions will be different like they are today, but just like you said, so that some pan-European hub will join these national solutions together, that is the best it can be. Okay, that's interesting. Let's get her to get it in 10 years and see whether we were right or not. So, please. Ja. En fråga. Och den är egentligen inte till panelen, den är till dig. Mm. När kan jag få en säker domän till mitt företag stöttepelande.se och få ett certifikat för den? Det beror på vad du menar med säker. Så att det kan någon kan lita på det enligt någon LOA. Ah. Du vill föra här level of assurance-begreppet till domänanshantering där vi bara har en tillitsnivå i dagens läge. Det är det du säger. Ja. Det tycker jag är en mycket bra fråga. Och, nästa fråga alltså. Lovärt. Vi säljer LOA 4 domäner om ett tag. Bra idé. Vi lägger förslagslådan. Tack för den. Tack. Tusen tack alla talare.